Tack en gång till och hjärtligt välkomna till kvällens webbinar. Meningen med den här webbinaren är att visa nya möjligheter till hälsa för att människorna kunde på rätt sätt ta hand om sin hälsa. Ni vet att det är många människor i samhället som tittar på hälsan enligt gamla stereotyper. Och ni vet, vi alla människor, vi har våra filter, vi tittar på verkligheten genom våra filter, som speciellt när det gäller hälsan. Och det är många som har gamla filter. De tror att någon en metod kan förbättra och ställa hälsa, men det fungerar inte så, utan att kroppen är superkomplicerat system, och därför att man måste också komma till kroppen från olika sidor, komplex. Måste bli behandlad, och det är det som vi ska prata om. För att ni kunde... fortfarande människorna inte avstängda mikrofoner. Så därför jag vill visa lite rätta vägar, effektiva vägar till hälsa. Så vi måste först förstå allmän att hälsa, det är inte från varo av olika ont, besvär och så vidare. Så hälsa, det är framförallt möjligheter att kunna hantera påfrestningar, eller kan man säga adaptera sig. Så till exempel som ni ser på den bilden, vid olika påfrestningar organ kräver mer energi, eller cellerna. Och det är det som egentligen handlar om. Att hur mycket energi kan få våra organ och våra cellerna för att kunna hantera allt i livet, och bland annat till exempel virus som just nu finns i samhället. Och det är det som man måste tänka, att hur vi kan stärka kroppen, hur vi kan öka energi i cellerna för att kroppen kan adaptera sig. På grund av adaptationsförmåga, det är det som är hälsa. Adaptera sig, adaptera till olika påfrestningar. Det man måste förstå. Så ska jag se någon som inte har ställt en mikrofon igen. Cellernas energi är resultat av biokemiska processer i kroppen. Så ni vet att energi skapas med hjälp av olika näring framförallt, och sen hur den näringen skulle bearbetas. Det är det som kallas metabolism. Och beror på hur fungerar metabolism, så, eller precis omsättning av alla ämnen, hur cellerna kan ta in ämnen, hur kan kommunicera mellan andra organ. Så det är det som gör att metabolism fungerar bra eller inte bra. Som, och det kan man säga
där visas hur näring och syre kommer till cellerna. Titta, syre kommer genom lungorna, genom blodcirkulation, genom vätskor och sen kommer till cellerna. Ja. Och näring kommer genom mag-tarmkanalen, genom blodcirkulation, vätskor och sen kommer till cellerna. Och det är det som är viktigt, att inte äta bröd, inte bara äta bröd. Det är klart att maten har absolut stor betydelse. Och jag hoppas att Boen Borg också med nu, så han ska berätta lite om näringen. Men inte bara kan man säga det, att ta in näring, kosttillskott. Det är också viktigt att hur fungerar din blodcirkulation, hur fungerar nervsystemet, energetiskt system, informationssystem, hur fungerar din miljö, och det är precis vätskor, blodet och så vidare. Så det är det som gör att metabolism fungerar bra eller inte bra eller mindre bra. Så det är det som vi måste tänka, att inte bara att kan man säga stoppa mat i sig. Det är superviktigt. Och därför vår firma och jag själv, vi många år har jobbat, över 46 år med hälsa, så jag är mer inriktad på att hjälpa kroppen för att kroppen ska skapa bra energi. Hur kan man hjälpa olika system, till exempel blodcirkulation, nervsystemet och allting. Och det kan låta jättemycket, men det är inte det. Utan om man vet rätt behandling och precis frekvensterapi som jag ska berätta idag, det är det som gör det möjligt att vi kan precis kan vara omfattande och hjälpa, precis som du ser här, blodcirkulationssystem och nervsystemet och så vidare. Så det är det som är super, super viktigt. Du måste nog sätta igång bildspelet. Vi ser bara den där första bilden. Men nu sen jag... jag visar alla bilder. Nu, se, vilken bild du ser just nu på skärmen? Där det står närings- och frekvensterapi. En blå bild. Inget annat? Den översta. Men ni ser inte bild metabolism och vikt nu? Nej, vi ser inget. Det är bara små. Va? Av тебя. Это облик я коммер снять. Ursäkta. En stund bara. Kanske jag måste göra på det sättet. Ni ser andra bild också nu. Ja, nu ser vi nummer två. Nummer två, ja. Det är bara väldigt kort ska berätta att hälsa det möjligheter att ge energi till cellerna för att de kunde hantera olika påfrestningar, bland annat
virus också. Sen här visas att cellerna energiresultat av olika biokemiska processer. Ja. Och cellernas väg av syre i näring går genom försyra genom lungorna, blodcirkulation, vätskor och sen kommer till cellerna. Och näring kommer genom mag-tarmkanalen, blodcirkulation, vätskor och sen kommer till cellerna. Så den, på den vägen, det måste, den vägarna måste fungera bra för att allt kommer, kan man säga, allt näring och syre kommer till cellerna. Men för det här viktigt också hur fungerar blodcirkulationssystem, hur fungerar energetiskt system, nervsystem, så många olika system som är inblandat i den här metabolismprocessen. På grund av metabolism gör att skapar mer eller mindre energi i cellerna och beror på det fungerar bra kroppen eller organ eller system eller inte bra. Så istället att kämpa mot symptomer som folk gör i samhället, som det är klart att det leder ingenstans, bara temporära lösningar. Så man måste tänka hur vi kan hjälpa de system som finns, kan man säga, ja, som är blandat i hela processen. Som exempel, ni vet att till exempel metabolism när det gäller vikten. Om metabolism går ner så vikten går upp. Och det på samma sätt fungerar med allt annat. Så fort metabolism förändras så också förändras också funktioner, försämras funktioner och kan uppstå hälsoproblem. Så därför vi måste se efter att hur vi kan hjälpa metabolism fungera. Så därför att från en sida det är viktigt att verkligen vilken näring vi använder, det är superviktigt. Från andra sidan är viktigt också att hur bearbetas den näring, hur de kommer fram till cellerna. Nu vi pratar lite om hur vi kan verkligen ta in bättre näring och det finns olika frågor. Så jag hoppas, Bosse, du är med just nu på grund av det är så många människor. Jag är inte så att du kommer du in eller inte. Jag är här. Du är här, bra. Mikrofonen är ansluten. Du kan också visa som du vill på video. Nej, det har vi glömt. Ja, bra. Bra. Mm-hmm. Bra. Bosse, men om du kan berätta lite om de frågor som står på skärmen nu. Ja. Vad är det vitaminer och mineraler? Varför är det så viktigt för kroppen? Vitaminer har ju väldigt många olika effekter i kroppen. Mm. Och olika vitaminer har olika effekter. Hörs det? Ja. Ja. Och, brist på vitamin. Vitamin är ju per definition ett livsnödvändigt ämne. Man klarar sig inte utan det. Mm-hmm. Och vi har ett antal vitaminer. Det finns lite olika sätt att räkna hur många vitaminer vi har. Men vi har ett visst antal vitaminer. Och beroende på vilket vitamin det är så kommer olika funktioner att sluta fungera. Mineraler är viktiga byggstenar och vitaminer har ofta effekten att hjälpa oss att ta upp mineraler. Det är en av de viktigaste sakerna som vitaminer gör. De gör mycket annat också, men har vi brist på vitaminer så tar vi inte upp mineraler lika bra. Och har vi brist på mineraler, då är det nästan ingenting i kroppen som fungerar. Okej. Okej.
Nästa fråga. Hur ska man kombinera till exempel proteiner, fetter och kolhydrater? Finns någon speciell tips eller det eller som är allmänna kan man säga eller det är individuellt? Jag skulle säga att i första hand är individuellt beroende på vilka behov man har. Det är ett stort fokus i samhället på kolhydrater. Det mesta innehåller väldigt mycket kolhydrater. Och för mycket kolhydrater det påverkar blodsockret i en negativ riktning. Så det är väldigt vanligt att äta för mycket kolhydrater. Den söta smaken är väldigt tilltalande. Vi vill gärna ha sött. Och ju mer sött vi äter, ju mer sött vill vi ha. Och då, det är kolhydrater då som driver på det. Så kombinationen sen, ät inte fett och kolhydrater tillsammans till exempel om du inte vill gå upp i vikt. När man har en smörklick på potatisen till exempel, det har man gjort traditionellt. Man har haft smör på brödet, smör till potatisen just för att man vill öka sin vikt, man vill ta upp mera, lägga på sig mera. Nu är problemet för de allra flesta människor tvärtom, att man inte vill lägga på sig mera. Och då är det bra att låta bli att blanda fett och kolhydrater med varandra. Okej. Men det är sant att många människor som äter mindre fetter än de skulle äta. Ja, många äter för lite fett. Vi behöver ganska mycket fett. Så fett är en viktig viktigt energiskapande ämne. Yes. Så inte bara mängden utan även kvalitet är väldigt viktig för fetter. Att man äter naturliga fetter. Inte margarin och fröoljor och sådana saker. Utan mera smör, kokosfett, olivolja till exempel är bra fetter. Men man måste också hjälpa kroppen på något sätt att den ska ta upp fett på grund av kroppen prioriterar alltid kolhydrater, det är snabb energi. Men fetter skulle vara bra till exempel att ta mer fetter för att skapa energi, eller hur? Ja visst, och då är det bra att inte ha en massa kolhydrater i vägen så att säga. Så vi tar fetterna tillsammans med proteiner istället. Då brukar det fungera bättre. Och det är därför finns ketodiet, ja? Ja, det finns ju högfettdieter. Du tittar på det själv? Ja, till exempel. Hur du själv tittar på ketodiet? Keto är väldigt intressant. Ett bra sätt att förbränna. Om man har svårt att låta bli att äta för mycket kolhydrater, då kan det vara bra att äta ketodiet, alltså kolhydratfritt eller väldigt lite kolhydrater. Om man äter mer utav proteiner och mer utav fetter. Men till exempel kan inte vara någon komplikation i samband att bli mycket, mycket mindre kolhydrater? Nej, egentligen inte. Under normala omständigheter så behöver vi inte kolhydrater. Kolhydrater är inte ett essentiellt ämne. Både proteiner och fetter kan omvandlas till kolhydrater, till sockermolekyler som kroppen använder som bränsle, glukos. Så kolhydratsbrist är väldigt svårt att få till om man har en normalt fungerande kropp. Det kan finnas individuella variationer som gör att en viss person har svårt att äta för lite kolhydrater. Men för de allra flesta går det bra att äta lite kolhydrater. Okej, tack. Jag glömde säga att Bo Engborg, han är väldigt stor kan man säga specialist inom näring och han är också rektor för näringsakademi här i Sverige. Nordiskt näringscenter.
Näringscenter, ja. Ja, ska vi se nu. En till jag vill också ställa fråga. Hur ofta tar du kosttillskott? Vilka märken rekommenderas? Jag personligen tar kosttillskott morgon och kväll. Mm. Och det varierar lite grann hur mycket jag tar och så. Men det är bra att ta det regelbundet. De flesta saker bör man ta regelbundet. Men sen är det olika på olika tillskott. Till exempel D-vitamin, det behöver man inte ta så ofta. Det kan man ta, man kan ta en stor dos på söndagar till exempel om man känner för det. För att det omsätts så långsamt i kroppen. Det är den ena extremen. Den andra extremen är C-vitamin som omsätts väldigt fort i kroppen. Och det kan man gärna ta flera gånger om dagen. Jag brukar rekommendera att man fyller ett glas med vatten och så häller man i C-vitaminpulver i vattnet. Och sen dricker man en liten slurk av det under hela dagen. Så har man en konstant hög nivå av C-vitamin. Okej. Okay. Mm-hmm. Okej, okay, tack. Jo, men och sen märke, vilka du använder själv, vilken märke? Det finns ju flera bra märken. IMS Nutrition till exempel. Det hittar man mest hos terapeuter. Och det är det jag använder själv mest. Holistic, bra märke. Helhetshälsa. Solaray är bra märken. Bättre hälsa har också bra produkter. Ja, det finns fler bra. En grundregel är att köpa aldrig kosttillskott på apoteket. För där brukar de vara dåliga helt enkelt. Det brukar vara mycket konstiga tillsatsämnen och svaga doser. Okej. Okay. Mm. Okej, okay. Men tack så mycket. Om du kan stanna kvar på grund av ja. På slutet kanske ni kan ställa frågor. Nu jag ska ta hand vidare. Om presentation och sen på slutet 15 minuter innan slutet så ni kan ställa frågor både till mig och Bosse. Okej, nu vi ska gå till frekvensterapi. Och frekvensterapi, det är det som kan man säga, det är det som utvecklas sista tiden jättemycket. Och jag själv jobbar många år med frekvensterapi. Och nu ska jag berätta kort först varför frekvensterapi och varför vi använder det. Men först och främst måste vi förstå att cellerna består av molekyler. Molekyler består av atomer. Atomer innehåller elektroner och elektron befinner sig i två tillstånd som partiklar och som frekvens. Och därför vi kan man säga vi är fysisk varelse, men vi är också frekvensvarelse. Och jag måste säga att vi är mycket mer frekvensvarelse än vi är fysisk kan man säga varelse. Så varje organ innehåller olika frekvenser beror på funktioner av organ och olika vibrationer. Och om till exempel vibrationer vid påfrestning, vibrationer ändras och funktioner ändras. Så de kopplas ihop, både vibrationer och funktioner. Så därför det finns möjligheter att genom frekvenser förändra funktioner. Och det är det som man måste komma ihåg. Det är det som är superviktigt att förstå det. Att varje organ funktion har sina vibrationer, vävnader, allt i universum håller kan man säga, sina vibrationer. Och de klotar de kan förändras beror på vilka påfrestningar, hur lever du, vilken miljö du befinner dig och så vidare. Så ständiga påfrestningar leder till att förändras funktioner
och det leder till hälsoproblem. Och jag och min företag, vi jobbar med en koncept som kallas 5-gaffelkoncept. Och under många års arbete så jag kommer fram till att man får inte aktivera kroppen eller göra vissa aktiverande åtgärder. Man får inte dämpa kroppen på grund av kroppen tycker inte om det. Så fort du dämpar eller aktiverar så kroppen sen återgår åt andra håll. Till exempel du vill aktivera så det är en stund kanske det blir bra, men sen kroppen går åt andra håll, blir tvärtom, nedsatt funktion. Därför är det som är superviktigt att hjälpa kroppen för att balansera den och komma till balansen, precis som stämgaffel. Och därför att alla våra frekvensterapi, så många som frågar mig, vad är det för frekvensterapi? Man får inte blanda alla frekvensterapi i en sak. Så det är olika frekvenser och terapi olika. Och resonansterapi är absolut olika. Det är bara namn som man kan se samma. Men vår resonansterapi eller frekvensterapi bygger på att vi, precis som stämgaffel, vi återställer olika funktioner i kroppen. De kommer till balansen och det är det som behövs på grund av det är kroppen som botar. Det är kroppen som är läkare. Det finns inte någon läkare eller någon professor som kan bota oss. Det kan man bara dämpa symptomer utifrån. Men det är det som vi kan göra absolut, att vi kan korrigera funktioner och sen kroppen kan fixa resten allt. Det är kroppen som botar, det är kroppen som skyddar oss mot virus, det är kroppen som stärker emot försvar, så vi måste bara hjälpa. Och därför är frekvensterapi en av de effektivaste och bästa hjälp. Det är det som är inte många som vet om det. Och så precis, kroppen fungerar som en orkester. Så alla organ har sina frekvenser och kroppen har sin melodi. Och så fort kommer det är olika toner, men olika toner. Så det är vatten till exempel har sina frekvenser, vävnader olika har sina frekvenser och allting. Så genom att använda stämgaffel för vår kropp, vi kan återställa olika funktioner och återställa precis allihopa, att i hormonell system och nervsystem, allting. Du kan inte göra det med någon annan terapi förutom frekvenser. Det är omöjligt. Men jag ska berätta några sådana instrumenter som kan fungera som stämgaffel. Som aldrig kan skada människorna, aldrig kan aktivera någonting utan bara återställa balansen. Återställa balansen. Och då först jag ska berätta om Monicor. Det är utrustning för hälsokontroll och behandling. Den fungerar precis som stämgaffel. Den går, det som är unik möjlighet att på grund av varje organ, varje vävnad, alla hormoner, allting, nervsystem har sina frekvenser. Så den apparat kan observera alla frekvenser och kan jämföra med normen. Om det finns avvikelse av normen, avvikelse, så börjar den korrigera tillbaka, leda till normen. Till exempel, vissa funktioner har över, kan man säga funktioner, andra har under. Och den alltid leder till normen. Spelar ingen roll från minus eller från plus, alltid till balansen. Och så den kan man säga på grund av det finns förening av nätverk av alla kroppsdelar, körtlar,
allt fungerar som en nätverk. Allt kopplat ihop. Så hur kan man verkligen i så fall, hur vi kan påverka på allt? Hur vi kan påverka på allt? Så jag tycker att det finns enda system som är verkligen seriöst system, som det är Manicor, som kan direkt ta hand om hela, om hormoner och så vidare, och korrigera dem. Och korrigera. Till exempel, hur uppstår, bara som exempel, hur uppstår olika problem på fysisk plan? Först kommer olika mentala påfrestningar. Allt nästan kommer från huvudet. Det är många som problem kommer från huvudet. Olika mentala påfrestningar, stress och så vidare. Så leder till, så sen leder till spänningar i inre organ. Och dessa spänningar gör att i vätskorna, kroppens vätskorna, kommer stagnationer. Så det betyder spänning. Begränsa flöde av vätskorna på grund av livet, det är flöde. Varför på äldre år man blir svagare, varför kommer problem? Flöde minskar, kommer stagnationer, och det är det som leder till utveckling av mikroorganismer, och sen kroppen börjar kämpa, och det kallas symptom. Så på det sättet går nästan alla problem. Det är klart att genetiska faktorer också spelar roll. Genetik. Men även kan man idag påverka på genetik. Även kan påverka på gener. Men det är annan tema. Så det finns olika orsaker till, till hälsoproblem. Och allt är vibrationer. Psykosomatiska problem. Det är, hur går det till att psykosomatisk? Psykosomatisk, det betyder att du har någon bekymmer i livet. Kanske du har någon rädsla, oro ganska ständigt. Ja? Och det visar sig. Och det också skapar sina vibrationer. Det skapar sina vibrationer på grund av allt, kan man säga, mentala olika våra funktioner. Det precis återspeglas också i vibrationer. Och dessa vibrationer sen påverkar på, kallas eteriska vibrationer. Så det är en eterisk, det är näraliggande frekvenser till fysisk organ. Och det, ni vet att när vi pratar om aura, då är det precis aura återspeglar närastående frekvenser. De är finare en själva vibrationer av olika organ på grund av fysiska organ också vibrerar, men eteriska vibrationer är finare. Ja. Hallå. Så de är finare och de kan påverka på fysiska vibrationer. Och då om förändras eteriska vibrationer, här visas som till exempel den aura av olika organ förändras. Och det påverkar på själva fysisk funktion, och då funktion blir sämre. Och det är, kan man säga, psykosomatiska väldigt vanligt på grund av många människor i samhället har olika sina bekymmer, olika oroligheter. Och så nästa det är olika genetiska orsaker. Det sitter i gener. Det är lite finare frekvenser, men de ändå gör sitt arbete med tiden och också påverkar på eteriska vibrationer och sen på fysiska. Så det är också en orsak. Som jag sa, man kan även idag påverka på genetik, och det kallas epigenetik. Ni säkert hörde om det. Vi också använder dessa möjligheter. Så det är genetik. Och sen finns också
Tredje skämt orsaken till olika problem, det är precis nedtryckta känslor. Nedtryckta känslor, det är till exempel om människor var mobbat i barndomen eller föräldrarna nedvärdera barn och så vidare. Så det ligger mycket på djupet. Det ligger på djupet på undermedvetna planet. Och då och det är jättesvårt att komma dit. Ofta människor själv inte medveten vad det ligger bakom någon sjukdom eller problem. Kan man faktiskt, vad tror ni, kan man ta bort dessa nedtryckta känslor? Kan man lösa upp dem? Jo, precis med hjälp av frekvensterapi. Man kan göra det, och vi är väldigt, väldigt stolta över att idag vi har faktiskt nya funktioner i manikyr. Så när man gör behandling, manikyr, när behandling börjar kan man säga balansera alla organ, leda till balansen, så manikyr kan upptäcka. Så egentligen manikyr jobbar bara med dessa eteriska vibrationer och återställa eteriska. Sen de kan påverka på fysiska. Ja. Men apparat kan upptäcka att bakom dessa eteriska vibrationer ligger vibrationer superfina som har med nedtryckta känslor att göra. Och därför att det är precis apparat visar att nu när pågår behandling så nu visas att det har samband med nedtryckta känslor. Och då släpper de. Apparat jobbar med eteriska vibrationer grovare, men släpper ut sådana fina nedtryckta känslor. Och det är inte tillfälligt att många under behandling börja gråta, komma befria sig från dem som ligger på djupet. Och det är inte varje psykoterapeut, det är inte varje terapeut överhuvudtaget kan hjälpa människorna komma fram till de nedtryckta känslor. Och även på den genetiska planen så börjar också släppa de frekvenser som ligger bakom sjukdomen. Jag pratar inte om psykosomatiska. Det är självklart att psykosomatik också förbättras. Så det betyder att efter flera behandlingar så människor känner mindre oro, mindre rädslor. Klart att det händer inte på en, två behandlingar. Leverantör, de som tillverkar apparat och program, de säger att människor måste gå igenom 15 behandlingar ordentliga för att kunna befria sig från olika störande information som finns i undermedvetna på grund av psykosomatik också kommer från undermedvetna. Varför man blir bekymrad, varför man blir orolig. Det är också på något sätt uppfostrande, det är också på något sätt programmering från massmedia bland annat, från föräldrar, från omgivningen. Så därför att finns idag möjligheter att inte bara förbättra fysisk kropp och återställa funktioner, men även komma djupare och släppa ut precis de frekvenser som ligger bakom. Som ligger bakom. Och då vi hade inte tidigare det här. Vi hade, men allt utvecklas, allt går fram. Manikyr bland annat kan också analysera olika typer av behandlingar. Så du kan jobba till exempel med massage med någon, spelar med akvaton, och sen du kan se vad händer i kroppen efter att du använder de behandlingar.
Manikyren kan också överföra information till olika vatten, magnetband och eteriska oljor. Det är de som är mest mottagliga till information. Så ni vet att det finns diktofon som kan spela in röst. Vi kan spela in röst och sen kan spela upp den röst efteråt. Ja? Samma sak man kan göra, men man kan också spela in på magnetband precis frekvenser av problemet, av inre organ, funktioner och så vidare. Så kan man använda behandling genom magnetband, eteriska oljor, som kan sen kan hjälpa kroppen att ställa vissa funktioner. Dessutom på grund av allt har sina frekvenser, så bland annat också kosttillskott, mat, grönsaker spelar ingen roll. Den också. Och när vi äter någon mat till exempel, så viss mat vi tycker om och viss mat inte. Eller vissa produkter vi tycker om till exempel. Det också finns kommunikation, inte bara genom magen, ja, utan kommunikation också går genom frekvenser. Att, till exempel någon gurka har sin frekvens, och hur passar det, till exempel hur organ olika reagerar på gurka eller tomat, eller på vitamin D eller på någon annan preparat eller någon läkemedel även. Så man kan se att apparat kan visa, och det här är bra. De organ fungerar jättebra, de trivs med den medel kan man säga. Men det som är intressant, att det som jag upptäckte med mig själv, till exempel när jag tog vitamin D på morgonen, så man säger att kroppen inte så mycket trivs med det. Men jag tar, ursäkta, inte det, magnesium. Om jag tar magnesium på morgonen så kroppen inte trivs. Men om jag tar magnesium på kvällen så kroppen tar gärna emot den. Och därför det är också viktigt att i vilka tider vi kan använda dessa de kosttillskott eller annan kosttillskott. Det beror på precis tider på dygnet. Så att och jag pratar inte, apparat också kan klöta att upptäcka olika viruser, olika parasiter, och på det sättet kan eliminera dem. På grund av de också frekvenser kan man eliminera, och på det sättet, inte helt och hållet, utan att göra dem mindre aktiva, men samtidigt ökas immunförsvar. På grund av immunförsvar måste hela tiden hålla kontroll över alla viruser och parasiter som finns i kroppen. Till exempel idag, den virus covid finns hos alla människor, så 100%, och det vi kollat. Men de är inte så, den mycket mindre aktiv än till exempel hos svaga människor, eller de som har mycket rädslor. På grund av rädslor försvagar kroppen, så de börjar aktiveras. Men sen så får du hjälp i kroppen, blir starkare, så dras ner virus. Och så därför med den apparaten vi kan även hjälpa kroppen att hantera bra viruser. Och det var Manikyren som jag vill bara sammanfatta. Den gör omfattande behandling för hela kroppen på grund av inom två minuter de kan se allting. De kan se alla avvikelser, men sen inom 20 och en timme, 20 minuter eller en timme, man kan göra behandling för att då apparat se vad finns
själv se vad finns avvikelse och balansera. Många som frågar mig att ja, hur mycket kunskaper man måste ha. Jag måste säga egentligen inga kunskaper krävs på grund av apparaten själv allt gör. Allt själv. Den analyserar, kollar, behandlar. Det du måste göra, du måste kunna hantera, trycka på rätta knappar och så vidare. Själva programmet, man måste lära sig programmet innan och förstå det. Men annars allt gör själv. Sen vi har också kvantfysiska apparater Aquaton och Triamed som också fungerar som stämgaffel. Aquaton också är en av de största skyddet mot virus. Det jag kan påstå det på grund av jag vet att det finns forskning om det. Mycket forskning. Och tack vare att den mobiliserar, den inte döda virus, den mobiliserar immunförsvar. Ordentligt mobiliserar. Och det finns fem olika forskning som visar att interferon, en sån universell ämne för immunförsvar, interferon ökar upp till 17% på 20 minuter behandling. Så Aquaton har otroliga möjligheter att stärka kroppen. Det finns mycket forskning, jag ska inte berätta, vi har ganska kort tid idag. Så det finns till exempel andningskondition förbättras mycket med Aquaton. Det spelar ingen roll vilken som helst organ ökar. Varför? På grund av den strukturerade kroppens vatten. Och även finns många forskning som säger att gener blir mer aktiva. Vet ni att med åldrande gener blir mindre aktiva, så det också chocker till hälsoproblem. Och varför det fungerar så på grund av titta, kroppen består av vatten. Ja, många lever till exempel 86% lymfa, njurarna, allt har mycket vatten. Och beror på hur vatten är strukturerat i organ. Så fungerar bra eller inte bra organ. Så därför vi har en unik möjlighet att återställa vatten, förbättra, kan man säga, strukturera vatten. Och det som kommer fram av forskare att vatten har sin också vibration. Som motsvarar normen. Jag var i grunden när jag började forskning, jag också var med. Så jag vet att det här verkligen en revolution som kanske inte alla som kan förstå och uppskatta på grund av det ligger inte i deras filtrar, kan inte släppa in sådana innovation. Men tack vare att varje organ har vatten och samma frekvenser så vi kan med hjälp av apparaten återställa, kan man säga, struktur eller förbättra strukturen. Titta, super svaga frekvenser. Den apparat aldrig kan skada någon, aldrig, på grund av att den fungerar på kroppens egna frekvenser. Och då vi kan förbättra blodet, lymfa, vätskor. Och ni vet att vid åldrade många människor som har tjockare blodet. Och det är också stagnation. Och börjar äta blodförtunnande. Många människor. Men om du kan hjälpa med Aquaton till exempel hela tiden. Hjälpa att förbättra vatten, strukturera vatten, så blir inte blodet tjockare. Så även vätskorna blir mer rörliga, även lymfa blir mer rörliga. Så det här är unik möjlighet som har över 100 studier som påvisar bara positiva resultat. Så klart att den tack vare att förbättra miljö, kroppens miljö,
så immunförsvar kan röra sig mycket bättre cellerna och kan nå virus och så vidare. Plus vet ni att interferon förbättras. Så det som gäller immunförsvar, jag vill upprepa, det här är bästa instrument idag. Precis, även aktiveras goda bakterier på grund av att vi har många goda bakterier överallt i kroppen, inte bara i tarmarna utan på huden, överallt finns. Så när du jobbar med Aquaton så det hjälper. Jag vet att många i Sverige, vi har sålt några tusen apparater och jag vet att alla är supernöjda. Det är inte enda person som vill lämna tillbaka från några tusen. Så de vet att de direkt känner hur det fungerar. Vi gjorde även forskning på Karolinska institut där jag var med också. Och då förbättrades fibroblaster som påverkar på, kan man säga, bra fibroblast. Det tillverkas kollagen, det är både för kosmetiska ändamål men också bättre olika, kan man säga, skador börjar återställas snabbare. Och det är det som är forskning som publiceras i Amerika som vi gjorde. Jag även presenterade Aquaton i italiensk parlament med väldigt stor framgång. Men den apparaten inte så mycket sprids i världen på grund av, som ni kan förstå, det finns broms för det. Och Triomed CGI som föryngrar cellerna, det är också stämgaffel men för cellernas membran. Cellernas membran har stor betydelse för att cellerna kunde skapa energi, för att näring och syre kunde komma bättre in. Så det betyder att upptaget förbättras. Vad den gör, den brukar cellernas membran bli sämre med tiden, anfalles av fria radikaler och minskar på slutet elektricitet eller spänning. Så normen 70-90 millivolt och då vid problem kan minska till 50-60, även vid cancer upp till 30 millivolt. Så den apparat kan öka genom resonans, kan förbättra spänning och då membran börjar fungera bättre. Så det betyder bättre upptaget, bättre både syre och näring. Och speciellt nervsystem cellerna fungerar mycket bättre med Triomed. Precis de som är mer mottagliga till det. Och därför att balanseras nervsystemet så människor känner sig mer i balansen och minskar klart stress också. Dessutom tack vare resonans med den apparaten så ökar känslighet i receptorer. Så vet ni att också med åldrande känslighet i receptorer minskar. Så, och receptorer har stor betydelse för att kunna ta in olika ämnen, hormoner, signalsubstanser. Så fort minskar känslighet så hormon kan inte komma tillräckligt in till cellerna. Och det är det som gör att Triomed kan öka känslighet. Så det betyder att kroppen ska fungera bättre och starkare blir cellerna. Samma sak det gäller nervsystemet, immunsystemet, alla system som gör att Aquaton kan precis förbättra funktioner.
Och sen vet ni att en av de främsta orsakerna till åldrande processer, det är hypotalamus som börjar minska kontroll över kroppen. Så vet ni att det är hypotalamus, största dirigent av kroppen, som hela tiden kontrollerar alla funktioner, har biofeedback, har hela tiden får respons från cellerna och sen börjar korrigera. Hela kroppen fungerar med biofeedback-princip. Så fort blir avvikelse, så hypotalamus skickar signal till nervsystemet och börjar hormoner också, och då börjar återställas funktioner. Ja, så därför att en av största orsaken till åldrande när hypotalamus börjar minska kontroll. Men när vi börjar förbättra känslighet av känslighet och kroppens cellerna så, eller receptorer, så hypotalamus börjar fungera bättre, bättre ha kontroll, och det är det som har föryngringseffekt. Så klart att det finns också massa forskning, och det tillhör till millimetervågsterapi. Så det används inte bara i Ryssland, fast Ryssland det är pionjär i det här, men nu används mycket i Amerika, Tyskland och så vidare. Olika, men vi har en apparat som är väldigt effektiv, det är precis Triomed. Det finns olika andra också apparater idag. Och det här, jag har skrivit en bok, Framtidens terapi, Aquaton Triomed, som man kan beställa. Vi kan skicka gratis, jag vill bara skriva, så vi kan skicka den boken, kan man läsa. Sen finns också sista tid vi börjar jobba med kristaller, och kristaller det är precis samma finns kristall som i triomeden, samma, bara triomed reglerande kristall som anpassat till olika behov i kropp, till olika organ. Ja, men den kristall till exempel, olika antivirus, den riktad bara för att aktivera antivirusprogram eller detox. Bara den utan den bara riktigt på en funktion, inget annat. Så det finns olika kristaller som man kan bära eller också överföra till vatten information och sen dricka. Så det är en bra komplement till triomeden. Så väldigt bekvämt, bara bära hänga på halsen eller överföra information till vatten. Så det finns också olika punkter som man kan använda, sätta kristall på, så för att bättre inverkan. På slutet jag vill säga att på grund av Monicor, vi vill verkligen satsa mycket mer på Monicor tack vare nya möjligheter, nya funktioner. Så jag ska göra gratis webbinarier för de som är användare. Och desto, sen vi ska skicka extra. Det blir 5 webbinarier, till exempel varje webbinar. Så vi ska prata om hur kan man jobba med Monicor för att hälsokontroll, hur kan man tolka behandlingar, virus och så vidare. Så finns såna, ska finnas sådana webbinarier som hjälper människorna att kunna hantera. På grund av det är verkligen ett fantastiskt instrument som kan hjälpa massa människorna. Terapeut som har det instrumentet kan hjälpa många människorna, inte bara sig själv. Och dessutom de som är terapeut och kan jobba med Monicor, så det är klart att kan öka mycket, mycket mer intäkter på grund av människor som vill komma på behandling, de vill se också resultat. Så därför att det finns enorma möjligheter för terapeuter, för sin egen hälsa och för att hjälpa andra. Och som jag sagt, apparat även kan utvärdera andra behandlingar.
Kanske du gör någon behandling, du kan visa människorna att den fungerar. Så före och efter alltid man kan jämföra. Ja, på slutet vill säga att från 1 januari vi ökar pris och det här finns manikyr idag för 1 januari kostar 36 000 inkluderar moms. Men från 1 januari ska kosta 45 000. Så man kan även avbetala på 3 månader. Så verkligen rekommendera från hjärta människorna för att kunna använda sån apparat som kan återställa eller man kan säga hantera alla funktioner. Och sen andra apparater, akvatonerna, det här är väldigt kända i Sverige. Det är många som vi sålt redan. Så de kostar fortfarande så mycket. Men manikyr, det är bara en vecka lite mer kvar på samma pris. Så återkom till om du är intresserad att skaffa. Som manikyr, så du får väldigt, väldigt bra stöd, support och allt. Som sagt, det här finns våra också uppgifter. Men nu gärna ni kan ställa frågor. Jag tittar på chatten, det finns... Det ska jag se nu. Jag frågar, är det bioresonans? Jag vill säga en gång till, bioresonansapparat. Det är olika, man får inte blanda alla bioresonans. Bioresonans finns massa flumiga saker, finns bra också, men det som vi håller på, det bygger på vetenskap, det finns forskning med allting. Så bioresonans är mycket, mycket omfattande, kan man säga, begreppet. Det är också, kan man säga, bioresonans, klart, men vad kostar en behandling med manikyr? Kostar, beror på, men ungefär 950 kronor. Urinvägsinfektion. Ja, som ni vet att vi jobbar med att hjälpa kroppen för att kroppen själv ska ta hand om. Det man måste förstå. Så ingen kan göra bra som kroppen själv. Och det är därför att jag berättar om att hur vi kan stärka cellerna. Urinvägsinfektion, inga problem. Men du måste förbättra hormonell balans, nervsystemet och klart njurarna. Men urinvägsinfektion också kommer från, kan man säga, svagare nervsystemet som kan inte styra funktionen. Som problem är det svårt behandling? Nej. Som problem det också beror på många faktorer. Framförallt det är precis hormonell obalans, nervsystemet och så vidare. Så för att inte gå i detaljer, så man måste göra allmän, kan man säga, behandla hela kroppen, då plötsligt du börjar sova bättre. Det tar upp vitaminer, mineraler, vid en störd bakterie. Ska jag säga nu? Nu är det ganska många. Hur man får man serotonin som vegetarian? Serotonin för det mesta tillverkas av tarmbakterier. För det mesta. Klart du äter mat i alla fall, ja. Så om du förbättrar framförallt med akvaton kan hjälpa mycket med tarmbakterier, ta bort inflammationer på grund av akvaton, ta bort inflammationer. Och om du använder till exempel olika tillskott av tarmbakterier,
Så och sen minska inflammation, så kan man förbättra produktionen av serotonin. Plus serotonin lite grann skapas av hjärna också. Infektion, jag sa, att det är en problem. Det är mycket allmän man måste behandla. Allmän. Så det går inte. De flesta bygger bara, man kan säga, symptom. De vill behandla symptom. Men det kan man säga komplexproblem, sömnproblem. Så därför att man måste kunna hjälpa. Jag har både triamet, anisakin och enakvaton. Behöver jag en monikor? Monikor har omfattande, den direkt kan balansera hela kroppen. Till exempel akvaton är bra för att strukturera vatten. Den förbättrar, triamet förbättrar cellernas membran. Och monikor, jag tycker att om det finns möjligheter att skaffa monikor, det är en grej som måste ha hemma, absolut. På grund av då du kan korrigera det hela tiden, kan kontrollera din tillstånd och korrigera det för att inte uppstå problem. Korrigering, det är det som gäller, att du måste hjälpa kroppen att korrigera det här. Ska jag säga nu. Vad det är, vitaminer, mineraler, en stor bakterie, flora med mycket problem med magen, svårt att bli av med min utmattning. Ja, det är klart att det är ett arbete. Man gör inte på en vecka allting. Så med frekvensterapi, med till exempel om du kombinerar till exempel akvaton, triamet och även monikor, så klart att du kan så småningom balansera kroppen och sen kroppen själv kan hjälpa. Så vi pratar igen, jag vill upprepa, att vi pratar att hjälpa kroppen, hjälpa, inte bota någonting. Vi kan inte bota, men vi kan hjälpa kroppen att kroppen själv kan bota. Tarmproblem, samma sak. Tarmproblem också beroende av hormoner, nervsystemet, hur fungerar hjärna och så vidare. Så ska jag säga. Kan man använda monikor om kunden har pacemaker? Ja, kan man göra hälsokontroll och behandling man gör genom magnetremsa. Behandling, inte direkt behandling som har pacemaker, utan magnetremsa. Då kan man göra. Magnetremsa ibland fungerar jättebra. Precis som du kunde direkt anslutas till apparaten. Kan akvaton och triamet behandla utanpå kläderna eller måste det vara direkt? Nej, utanför kan man både och kan man använda utanför kläderna. Men kläderna måste bli naturligt tjock. Autoimmuna sjukdomar som nefrit, neuroinflammerande. Ja, precis. Och det som är precis att det vi gör, vi balanserar kroppen på grund av autoimmuna problem när immunförsvar överaktiv. Ja. Så därför slår ner sina cellerna. Men på grund av att vi balanserar allting, vi balanserar immunsystem, beroende mycket hur fungerar nervsystemet. Och till exempel allergier. Allergier, det är, kan man säga, beror på hur fungerar nervsystemet. På grund av allergier också kan man säga, beroende immunsystemet, beroende av nervsystemet. Och därför när nervsystemet aktiverar immunsystemet så blir allergier eller blir autoimmuna. Så därför att fortfarande man måste jobba med allting. Ska vi se nu vidare. Vilken program i akvaton använder jag för att strukturera vatten? 3-3, mode 3, mod 3 och level 3. Distansbehandling. Nej, vi gör inte den. Apparater gör inte distansbehandling. Våra apparater gör inte det.
Påverkar covid-vaccinet slutresultat med manikyr eller akvatorn? Covid-vaccinet slutresultat med manikyr eller akvatorn? Covid-vaccinet gör sitt grej. Jag vet inte vilken, jag vet inte. Men spelar ingen roll, kanske den gör lite skada där och där, men det är det som gör manikyr och akvatorn 3-met. De hjälper kroppen, de blir starkare. Även om vaccinet på något sätt blir skadligt, så den förbättrar i alla fall kroppen, eller mobiliserar kroppen mot problem. Fast jag vet inte hur fungerar vaccinet. Jag vet inte, jag vill inte tänka om det även. Så ska vi se nu. Använder både trimmer och akvatorn, men får ingen ordning på urinvägsinfektion. Det beror på, kommer ihåg vi pratade om att det finns också inre olika program. Och det är det som kan inte göra akvatorn och triamet. De kan inte behandla problem som sitter under medvetna. Men det kan göra monikor. Och det är inte tillfälligt att det hos oss olika klienter sagt att jag provade många, men sen började behandla med manikyr, så då började hända grejerna. Så därför att det kan vara, om till exempel apparat manikyr och akvatorn inte hjälper, det betyder att du kan inte bli av med psykosomatik eller nedtryckta känslor eller någonting genetiskt. Och det är det som kan göra idag monikor. Finns monikorprogram till Apple dator eller endast PC? Ja, de som vi faktiskt kan hjälpa människor med ganska billigt och jättebra datorer med PC som kan kosta mellan 2,5 och 3,000. Men då allt blir installerat och klart med PC. Men det går inte med Apple dator. Så då på det sättet vi kan hjälpa absolut. Vi är redan sista tiden faktiskt vi har sålt många manikyr, och de som beställer nu för nya år ändå kan få manikyr i början av januari. Men då måste förväg förbereda allting och skaffa dator och så vidare för kunna installera. Hur balanseras nervsystemet? Precis som allt annat, så att nervsystemet finns i allting, i varje organ. Finns trådarna, finns överallt. Och de också, det är cellerna. Och de balanseras av manikyr. Men triomeden till exempel återställer membranen, så cellerna blir starkare plötsligt och börjar balansera nervsystemet. Så allt gör cellerna. Så man hjälper cellerna, så blir balans. Hormonella systemet, nervsystemet och så vidare. Men jag vill upprepa en gång till att finns problem som kan inte lösas på grund av sitter i undermedvetna vissa program som gör inte det, men idag finns möjligheter. Testa dricka powder som favorit. Okej. Så jag ska, hur starka oss mot 5G och annan strålning? Jo, faktiskt, och det är precis en av de bästa möjligheterna, det är triomed. På grund av triomed mobiliserar kroppen precis mot strålning. Och jag själv till exempel använder ofta triomed, så man hänger på halsen och sitter och jobbar med dator, använder ofta triomeden. Triomed är det bäst. Det är viktigt att dricka vatten innan behandlingen om ska använda manikyr eller akvatorn. Alltid är bra att dricka vatten, klart att absolut. Absolut är bra. Jo, ska vi säga, har ni kanske frågor till Bo angående någon näring och så vidare? Kan man behandla djur och hur man gör? Jo, djur, akvatorn och triamet är den bästa verktyg för djur, absolut. Men inte manikyr, a manikyr vi jobbar inte med djur. Men
Akvaton, en av de bästa verktyg för djur, verkligen. Då rekommenderar jag. Vilken kombination skyddar mot strålning? Kombinationen är allting. Blir du starkare, framförallt det tre och med. Men blir du starkare av akvaton och manikor, så då klart att skydd, då är det ditt bästa skydd. När du blir stark, så ingen som kan nå dig, ingen frekvens eller strålning kan nå dig. Fler frågor. Så gärna jag kan, så ni kan skriva till, om ni är intresserad, mail@ab.se. Och det jag skriver på chatten, så ni kan skriva om ni är intresserad någonting. Så kom ihåg att manikyr före 1 januari skulle vara bra att skaffa om du är intresserad verkligen. Och om du är terapeut, så det är verkligen en jättestor grej att använda apparat. Kan man behandla ögonen med akvaton när man har kontaktlinser? Ja, självklart, du kan använda. Dessutom akvaton är en av de bästa apparater för att behandla ögonsjukdomar. Och det vi har många bevis, så människorna behöver inte göra operationer med gråstar och så vidare. Såklart att kan man använda även linser, det gör ingenting. Om jag är terapeut, har jag användning ändå? Ja, det finns just nu, jag vet att det finns några personer som är över 80 år som använder manikyr för att inte hamna i svår tillstånd. Så det enda manikyr behövs bland annat för att du ska inte bli sjuk. På grund av, du kan se och du kan korrigera. Du kan se och korrigera dig. Så det spelar ingen roll. Jag säger att det finns mycket utförligt handbok som du kan använda. Och sen man får stöd. Vi har webbinarier olika för användare. Så det är absolut. Vilken kombination mot gråst, mot star? Användas akvaton 5 minuter, level 2, mode 2. Kristallerna är det personliga eller kan man låna ut dem till kompis? Du kan låna, absolut. De bara strålar ut och den korrigerar konkreta funktioner mot immunförsvar bara och är mot hormoner och så vidare. Ska vi se, manikyr är värt varje krona. Tack så mycket, Helena. Så det rekommenderar varmt. Tack, Helena. Jag vet att du jobbar som terapeut med folk. Ja. Ska vi se. Fler frågor. Ska vi se. Är det svårt att använda? Nej, det är inte svårt. Det är bara, du vet, bra grejerna krävs. Man måste anstränga sig lite. Man måste lära sig. Men att lära sig också bra för hjärna. Vi måste använda hjärna för att kunna lära någonting. Så det är klart att man lär sig. Jag ska säga sådär att även du över 80 år, du behöver ändå en månad för att gå igenom. Man måste ägna sig tid. Och efter en månad du kan använda flytande, kan man säga. Inget problem alls. Men man måste först sätta igång. Och därför ingår utbildning också. Så vi hjälper absolut. Ska vi säga, fråga till Bo. Hur viktigt är det att kombinera olika kosttillskott? Kan man ta C, B och D-vitamin samma tillfälle, kväll eller morgon? Om du kan svara. Ja, det kan man. Man kan kombinera C, B och D samtidigt. Men som jag sa förut, så D-vitamin behöver man inte ta så ofta. Det räcker att ta en gång om dagen eller en gång i veckan eller till och med en gång i månaden om man tar en tillräckligt stor dos. Men C-vitamin behöver man ta gärna hela tiden. Speciellt om man har högt blodtryck till exempel. Då är det bra att ta det kanske 10 gånger en dag, lite gång, och sen ta det väldigt ofta istället. Mm-hmm, tack.
B-vitamin någonstans där emellan. B kan man ta morgon och kväll, brukar räcka. Okej, okay, tack. Ja, tack. Nu jag ska svara också här. Så en person, Mattias, inte använt vid någon anledning. Ja, du kan använda senaste funktionen. Det kostar, man måste betala 3000 kronor för senaste uppdatering, precis som jag berättade. Och den uppdatering som kan man komma i lite djupare. Och sen finns i undermedvetna. Men det finns också andra mycket intressanta grejer. Så man måste bara köpa den uppdatering och du kan använda den. Ja, ska jag se nu. Är det tankeskraft det som styr oss och är Boris ännu starkare? Det är ju trender i allt, till exempel så vattenfasta, men nu, men är inte allt lagom dos, förstås om man tror på det. Det är så där, tankeskraft, det är klart att det här är finaste frekvenser, det är tanke. Tankeskraft, absolut, du har rätt, men inte alla människor som kan göra det. Jag jobbar därför med specialist på precis tankens kraft, på informationsterapi. Det är också informationsterapi. Så därför att tankens kraft, jag har skapat många program som kan hjälpa människor att träna och så vidare. Men det är en tema i för sig. Dessa apparater som jag sa, alla kan använda, behöver inte så mycket ansträngning. Men tankens kraft, man måste ta på allvar och man måste studera och lära sig och så vidare. Så tankens kraft är absolut en av de bästa möjligheterna. Med tanke vi kan komma också i resonans med vem helst och kan återställa. Men inte alla som kan göra det, tyvärr. Ska vi se. Om dagsdosen är någon är 4 tabletter per dag, är det bättre att fördela dem över dagen eller funkar det att ta alla 4 direkt? Det är Anita, det frågar du hos Bosse. Vad är det för tabletter? Ja, jag skulle säga att det beror på. Det beror på vad det är för någonting. Oftast så vill man dela upp det. De flesta man delar upp på flera intag, så kanske 2 på morgonen och 2 på kvällen är bättre än att ta alla 4 på en gång. Mm. Och sen nästa fråga, magnesium och zink kan vara lite besvärligt när man tar det tillsammans med andra mineraler. Det är samma mekanismer för att ta upp magnesium och ta upp zink, men kroppen har lite lättare att ta upp magnesium, så zink kan man ta för sig gärna. Och zink varje dag, det beror på vad man äter. Äter man mycket ost till exempel, så innehåller det massor med zink. Kött innehåller ganska mycket zink. Överhuvudtaget havssaker innehåller mycket mineraler. Äter man mycket havsalger till exempel, behöver man inte ta lika mycket mineralskott. Så det beror på vad man äter, om man behöver ta det varje dag eller inte. Och sen kopplingen mellan C-vitamin och högt blodtryck. Det finns flera studier som visar på att C-vitamin är det absolut viktigaste när det gäller hjärta och kärl överhuvudtaget. Så de personer som har de lägsta dosen av C-vitamin i blodbanan har högre blodtryck. Men även hjärtinfarkt och sånt förebygger man effektivt med C-vitamin. Så C-vitamin är viktigt. Och hur stor dos kan man ta samtidigt av D-vitamin? Där vi återigen tillbaka till individuella faktorer. Det är väldigt svårt att ta en giftig dos utav D-vitamin. Man kan ju ta 50 000 enheter på en gång utan att det är någon fara. Men tar man det varje dag, då kanske det inte är så bra i längden. Så tar man väldigt höga doser på en gång, så tar det sällan. Men sen varierar också behoven. Överhuvudtaget behoven av vitaminer och mineraler varierar beroende på hur man lever. Har man mycket stress så behöver man mer mineraler. Har man mycket luftföroreningar omkring sig så behövs det mera. Så det är många sådana faktorer som spelar in när man avgör hur mycket man har behovet av.
Okej. Tack. Kristaller eviga. Ja, kristaller absolut, de är eviga. Det händer ingenting. Så det kan använda 100 år mer kanske. Exempel omega 3. Exempel omega 3. Ja, det var väl det här om man ska ta det fyra om dagen. Ska du ta fyra omega 3 kapslar per dag, så skulle jag ta två på morgonen och två på kvällen. Det verkar onödigt att ta fyra på en gång. Alltid bättre att dela upp det. Uh-huh. Det är aldrig fel att dela upp dagsdoserna. Uh-huh. Kopparförgiftning kan man kolla med urinprov. Det finns speciella urinprov. Om du besöker en näringsterapeut så kan de hjälpa dig att ta ett kopparprov. Uh-huh. Är det skillnad att äta vitamin och mineral, äta med mat, eller spelar ingen roll? Alltid bättre att ta vitaminer och mineraler med mat. Enda, ja, det kan finnas undantag. Ett undantag är enzymtillskott. Om man tar proteaser, alltså proteinnedbrytande enzymer för att rensa blodkärlen, så tar man det på fastande mage. Basiska mineraler tar man på fastande mage om man syftet är att få mera bas i kroppen. Till exempel bikarbonat är populärt att ta. Gör man det så tar det absolut på fastande mage. Men vitaminer alltid tillsammans med kost, och de flesta mineraler tillsammans med kost. Ja, C-vitamin är bra mot högt blodtryck. Mm. Kan man behandla läkande tarm? När det gäller frekvensterapi, klart att frekvensterapi är obegränsat. Och kan man verkligen på grund av läkande tarm också beror på många olika delar av problem. Så klart att det är också hormonell system inblandad, det är också nervsystemet. Men om man har tålamod, då kan man absolut jobba. Då kan det till och med vara bra att ligga lite lågt i vitamin, mineral till exempel, för att du läser det bra, kan det då vara bra att lägga lite lågt vitamin. Läser du det? Nej, just det finns ingen anledning att ligga lågt på vitaminer och mineraler. Det hade till och med vara bra att ligga lite lågt i vitamin, mineral till exempel, för att få kroppen att komma igång och anstränga sig. Om vi lämnar kroppen i fred, så vill vi sträva mot balans. Nej, kroppen kan ju inte tillverka vitaminer och mineraler. Det måste vi tillföra utifrån, så det finns ingen som helst skäl att ligga lågt med vitaminer och mineraler. Precis. Det finns inte heller någon skäl att överdriva vitaminer och mineraler. Man ska inte ta för mycket av det. Så ja, det gäller att hitta en lagom bra dos. Är det bra med C-vitamin mot högt kolesterol? Generellt sett, ja. Det beror lite på varför man har högt kolesterol. Kolesterol är ett tecken på inflammation någonstans i kroppen. Så högt kolesterol i sig är inget problem, utan det är inflammationen som är problem. Och då är C-vitamin bra. Och jag äter tillskott året runt, men inte så mycket D-vitamin på sommaren om jag är ute mycket i solen. Men annars så finns det ingen skillnad i behovet. Ja, precis. Ja. Mm-hmm. Okej, men Bo, tack så jättemycket att du var med, och tack för alla som var också med. Så vi ska, det är inspelat webbinar, sen ni kan kanske gå igenom, så imorgon vi ska lägga det på YouTube-kanal, så ni kan, min YouTube-kanal Boris Aranovich. Tack så mycket alla, tack Busse, tack så mycket. Tack. Tack.